Hej, Ann Klefbom heter jag och äger Under många år har jag levererat webblösningar, webbdesign, grafiskt material till mina kunder. Och fuck! Om du tänker dig att din webbplats är hjärtat i den sludder. Och genom det så lär jag dig hur du uppdaterar, hur du lägger ut bilder och fluff, bara svammel. När jag får agera som marknadsföringskonsult nära kunden, vilken jävla betoning.